välkomna till en ny episode av Sami Sanji. Idag ska vi köra en hel drös evolves, både Sami och Sanji, och sen ska vi ut och puckla på gym med det vi har evolvat. Typ. Så döpa inte om dem sen, Sami, så har vi dem först här. Stunt samma. Det kommer bli rätt mycket roliga grejer att evolva idag. Jag ska bland annat göra alla genetstarters och Sami ska ha en Pokédex entry. Sen ska vi... Wow, nu tappade jag nästan. Sen ska vi också ner till mina föräldrar och fira annan dag påsk. Och så, ja, vi får se. Det kanske blir lite vloggande också. Vi vet inte riktigt vad vi hinner med här. Men Sami börjar evolva. Så ser ni det här bredvid mig. Jag börjar med Pokédex entry. Sweet! Det är en Zanker, en hyfsad strong nock. Och den har inte ens jag. Så du blir den första familjen och får en Sunflora. Coolt! Inte koll på movesetsen där, men det är en liten trofé kanske. Jag tror inte den är så bra att ha i gym. Men ja. Sunflora? Jag tycker den är ganska fin. Den är jättefin, ja. Vänta, nej, men inte så har kappat. Har den det? Vi får se. Det är inte säkert. Det är liksom... Men det gick ju på Lapras igår. Ja, men i så fall. Ifall jag inte vet hur jag ska utsäga. Sunflora. Nice, den fick två gräsmoves, sa jag. Ja. Det, men det är ju inte det bästa, för jag tror den kan få Solarbeam också. The Razor Leaf och Petal Blizzard. Sweet. Det är ju från London, coolt. Det verkar inte så. Nej. Tyvärr, då missar vi en Sunflora, men vi prövar igen. Airshoe är ju inte stabilt, tyvärr. Inte jätte i alla fall. Men vi tar vad vi har. Ja. Vi har fortfarande två evolves kvar. Då hoppas vi att det funkar denna gången. Och sen kommer vi också fortsätta och evolva efter på våra Lucky Eggs i och med till Double Expo, så kanske vi gör något collage av det coolaste. Vem vet? Nu kommer en Steelix. What? Det är din andra, va? Ja, du körde en i London, så vi sen satt in i Tower of London-gymmet. Ja, och dessutom, när man har lagt in han i, man ser inte hela huvudet, så står han där. Precis. Ej, Iron Tail Earthquake. Åh, från London också. Roligt att få dem nu så här ett tag efter. 1366. Nu. Nice. Nu kommer det. Slowking. Slowking. Den är så fräck. Ja, jag hoppas de fyller i färgerna lite på dem, för att jag tycker spriten ser lite konstigt ut. Ja, och men... den har ögonnacken. Det är så konstigt. Men det gjorde de ju med Gen 1 när Gen 2 kom, att de förbättrar grafiken lite. Samma med Blissey tycker jag också ser lite konstigt ut. Och en del andra för den delen. Confusion. Confusion Psychic är inte bäst, men det är bra ändå. Nice. Det var Sammy's Evolves. Då ska vi se vad jag kan hitta på. Så fortsätter du med ditt Lucky Egg här. Sätter igång Cool Pixel. Jag måste också stänga några appar. Så, det kraschar inte. Bra. Nu ska ni få se på lite coola Evolves. Ska jag komma ihåg att använda ett Lucky Egg också. Kakuna och Spinarak. Så. Vi börjar med alla Gen 1 starters. För varför inte? Vi har 93,3% i Bulbasaur. Och det är en av de sista jag evolvade. Det var en av de sista fem i min Gen 1 Pokédex faktiskt. För Bulbasaur har varit jättesvår för oss att hitta. Det är först nu i efterhand sen eventet vid nyår, tror jag. Som jag har sett dem ofta. Oftare. Vad tar vi två? Den fick Solar Beam i alla fall. Alltid kul att evolva grejer. Framförallt om man har sparat länge så man kan göra roliga grejer. Det är roligt att evolva när man har liksom kämpat för det. Precis. 1452. Resolive Sludge Bomb. Boo. Man får Malmö. Det var sådär. Stort samma, det är ändå roligt. Kommer den Charizard också. Den är ju cool. Ja. En riktig bjässe. Det där var faktiskt min sista genet sista utveckling. Jaså? Ja, det var min sista. Charizard? Ja. Det är också väldigt ovanligt fast. Den har dykt upp i några näst här och där dock. Men just eld-Pokémon generellt är svårt. Nu har de fått nya movesets också när Gen 2 kom, så att det är fortfarande lönt att göra.
Du är nära Typhlosion nu. Jag önskar att jag hade 14 caddy till. Då hade jag kunnat göra en Typhlosion. Men förhoppas att du kläckar. Jag kläckte ju en igår i bilen på väg hem som ni kommer att se i, som ni såg igår. För att, jag klipper filmen som ni ser imorgon nu, men ja. /Fireblast. Jag vill ju ha samma sort, men DPS-mässigt kan det nog vara ganska bra faktiskt. 15-21. /Fireblast. För Lund. Nice. Och så kör vi då en squirtle. Jag kommer att köra en Machamp också. Så sparar jag en till att göra tillsammans med Sami när det blir din troligen näst sista gen 1 om du inte hinner få en Aerodactyl nu i eventet. Mm. Mamma fick en igår. Och jag fick 2 skarmer och du fick en skarmer. Ja, det var galna ägg igår. Bite Hydro Pump på Warforken. Så var man sämre på Blastoisen sen. Och förresten, innan glömde jag säga, jag har fått min starkaste har blivit lite högre CP. Ja, just det. Den har över 3000. Just det, din första över 3000. 3069. Nice. Bite Ice Beam. Nice. Men den är inte istyp, så det är egentligen inte ett jättebra uppsätt. Men jag tror inte jag har det på någon av mina andra i alla fall. Och nu är den andra påsk, så då kör vi en Executor. Och en sak jag ska inte glömma. Jag kläckte ju en Fampi igår. Den var 100%. Jag har en 100% i Fampi. Helt underbart. Och mamma hade en 100% Hitmontop. Ja. Helt galet också. Så det är verkligen tur att få Hitmontop. Från samma i alla världen så. Bullet Seed Seedbomb från Köpenhamn. Ja, det är ju inte Solby, men det är ju 2 gräsmoves. Känns ganska defensivt då. Jag vet inte hur snabb Seedbomb är. Inte dumt. Då kör vi in Golem. Det var länge sedan. Det var länge. Väldigt länge sedan. Det var inte så jättelänge sedan jag pupplade med en Golem. Den är ganska bra, men jag gillar den inte nu. Den passar inte mig bara. Jag tycker inte den är så cool. Men det var inte så länge sedan jag pupplade med Golem. Men det var inte jätte... Den är från Helsingborg. Inte jätte... Vad heter det? Inte jättelänge sedan heller. Eller inte jättelänge sedan, men inte liksom... Ni får gärna säga vad ni tycker om sådana här Evolve-episoder också, för jag är lite skeptisk själv till dem. Så ni får gärna ge feedback om ni vill se mer, om ni vill se mindre. Ja, feedback helt enkelt. Oj, jag kan ju visa movesetet också när jag trycker förbi. Bara Slap Stone Age från Helsingör. Det var ju inte jätteroligt heller. Det blir tufft, det pucklar man väl. Nu kommer en Kabutops. För den är ju, där är min tredje tror jag. Den är också väldigt, väldigt ovanlig för oss Kabutops. Jag tänker göra en Honrom. Oj, har du så mycket candy? För den har vi inte... Ja, det har vi. Vi tog ju väldigt många i London i med att det var ett i Hyde Park, var det ett Honrom Nest. Och den är också hyfsad, den är Strong Attack Defense Blown Away. Mudshot Stonage. Fast den har fint attack. Crunch. Men det är ändå bra. Nu får man champ. Snälla ge oss ett bra moveset nu så vi får en bra Blissey counter. Mm. Är det Counter Close Combat som är det bästa på Machamp också? Jag är inte säker. Counter Close Combat, det var Annika fick sin hitmontag. Åh, nice. En 100% med det bästa movesetet, tror jag. Det är inte dumt alltså. Firefang Fall Play. Brick Break tror jag inte vi vill ha i alla fall. Och framförallt så vill vi inte ha samma som vi har på var 100%. Ja. Men nu är den också hög på 93,3. Snälla Machamp! Bra moveset! Det är något av det jag vill ha mest av allt, inklusive Gen 2, det är en bra Machamp mot Blissey. Med 100% också. Bullet Punch, Heavy Slam. Det var verkligen inte vad jag ville ha. Men vi har Candy nog till en till, men vi väntar på Sami där. Vi har fler chanser, jag har någon okej Machamp till. Denna Omanite har väldigt hög level, ni ser den krävs 5000 Stardust för att den ska levela, så den är level 30 troligen. Jag tror det är 28-30 som är 5000 Stardust. Den har bara 80 IV, men den är så pass hög så att vi gör den ändå. Och Omastar gör man inte så ofta heller. Och det är också en användbar Pokémon, kan nästan vara lika bra som Vaporeon ibland faktiskt, om den får typ Hydro Pump och något annat vattenbub. Så är den cool, lite läskig. Nästan. Water Garnation Pump, nej.
Men 2223, det är respektingivande faktiskt från Helsingborg. Att jag gillar inte moveset som jag fått än så länge. Jag är lite besviken faktiskt. Nu kommer det en så kallad evolutionsitem. Så i och med att jag har 4 Kingsrocks får jag använda någon av dem i alla fall. Här kommer 91% i slowpoke. Är det bara att köra? Why not? Jag lär mig aldrig. Och så kommer det då en Politoed också. Okay. Jag tror när man ska använda ett evolutionsitem på en Pokémon, då trycker man på Pokémonen. Det är oftast då den skickar iväg. Mm. Jag vill gärna dra. Och så trycker jag, men så trycker jag fel. Confusion Fireblast, det är inte alls moveset så långt. Från Landskrona i alla fall. Det är kul när man är ute och rör sig i många områden. Så får man Pokémon från flera ställen. Även om det är ganska lokalt. Landskrona är bara en kvart med tåg härifrån. Sista. Innan vi kör Mass Evolve. En Politoed. Kan vi få bra moves här i alla fall? Så är det. Men det är så skönt att bara rensa väskorna om inte annat. Strunt samma om vi inte får bra movesets på allt. Har man bästa movesets på alla Pokémon så finns det inte lika stor anledning att spela längre. Så att det är bara att fortsätta jaga. Vi vill inte bli mätta. Politoed! Man ska trycka där va? Ja, det är man ska trycka på Pokémonen. Sandy är en klant! Sandy fail. Nästan. Det blir skönt att evolva mina... Jag har 1000 NATO candy, vet jag, och jättemycket. Vi kan göra en Octillery också, faktiskt. Octillery? No. Det kan jag nog... Bubble Blizzard. Sådär. Nej. Jag kan också göra en Octillery. Jag har nog inte evolvat någon tidigare, för att vi tog den vild i London ganska tidigt. Nu ska vi se. Den Rem Raiden här är ganska hög level. I alla fall. Den är bara strong, hope excellent. Men jag kommer att evolva alla sen också. Men vi börjar med en Octillery. Ser vi hur högt CP den får eftersom den har hög level. Ibland kan det vara bättre att köra med hög level och lite med IV. För då slipper man investera så mycket Stardust. Framförallt om det är såna här som man inte använder jätteofta med. För att det är roligt. Eller kommer du att evolva fler? Ja, jag kommer att evolva allt jag bara kan. Allt jag bara kan. Kommer jag förutom då bebisarna? Sure. Nej, det är inte okej. Vi gör en till. Jag har för mig att jag har någon med bra IV. Simply Maces Attack Excellent. Vi kör den också. Någonting som vi kan använda utan att behöva liksom nischa oss för mycket. Om vi nu ska ta gyms med de här också så... Ja, vi får se hur det går. Terry, den är så cool. Mudshot Water Pass, nej. Man ska veta när det är dags att lägga upp. Nu ska vi evolva, klara våra Lucky Eggs. Kanske det blir ett Lucky Egg till, vem vet. Och sen hörs vi snart när vi tar gym och kanske vloggar lite. Hej så länge. Och välkomna hit till Sami Sanji. Är ni nya prenumeranter så hej hej, vi är lite galna. Vi gillar grisar och ankor och blommor. Och... ja. Natur. Ja, vi hörs snart.
ska vi försöka ta ett gym. Vi är i Höllviken. Vi har precis hjälpt min pappa med lite datorgrejer. Och ja, haft påskmys. Jag och Sammy kommer att köra dem vi har evolvat idag. Annika kommer att köra med dem hon har. Sen kommer det lite vloggrejer från Annika och Sammy också när jag hjälpte farfar med datorn här efter. Så hörs vi sen från avslutning. Och lite timelapse och strunt. Nu kan vi ta ett gym. Få till väl då. Till lekplatsen som ligger där bort någonstans, tror jag. Eller där, jag vet inte. Jag har inte koll. Men vi ska i alla fall ta en runda. Än så länge har du spanat en Pigeon Centret. Coola grejer i Höllviken. Och det brukar, sist vi spelade så spanade aldrig något sånt. Nu går vi, vän. Nu går vi.